vi ska ha motor i båda båtarna. Och vi skulle helst om båda hade en motor. Annars är det en i teamet som har en motor som man kan ta hemifrån. Men vi hade ju hoppats att det skulle vara någon motor på. Men jag tänkte bara fråga om den här röda båten. Har han något sån här sittgrej i mitten? Ja, det är bra. Ja, det är bra. Okej. Vi är live. Ja, vi är live. Kom in nu. Så en grej också. Kan jag ta lite mer seriöst om innehållet av filmen? Det finns ju mer botten än pissvakt i den faktiskt. Jo, precis. Det ska vi göra. Kan man göra. Lite mer och att du... Men det är en bra ingång du kan ha då. Att just det här, du skriver, alltså handlingen, vad det går ut på så här. Precis. Det går inte. Det. Han är så dum, han som har den här åkern. Men... För att han har så här... För det är så svårt att vända. Efter att varje år så flyttar han åken lite när... Härligt. Men om vi går in då på din nya film. Den heter alltså Bröder i midnattssol och har nyligen spelats in i Västerbotten. De åker ut i båten där och de är de här gammpojkarna i sektorsåldern då. Och han vill köra och diverse. Och den storebrorsan, det är som att det är inte så mycket fiske. Det är mer att han håller på och klagar på allt och andra i sjön då. Granna och jävla Isaksson har köpt en ny traktor hit och dit och... Den är vit, blå. Kan gå. Men vad är det du menar? Och då kommer det fram ett cancerbesked då. Och det tycker jag är ganska spännande när man tar två stycken helt ointellektuella figurer. Jag vill inte kalla dem byfånare, men ändå som sitter där. Är de med två byfånare i sektorsåldern? Sådär. Ska vi se om vi pudrar på det där? För då försvinner det lite grann. Lennart, då sen blir ett rakt klipp efter den här scenen till när man ser nej. Lennart fick inte köra båten då. Det är alltså Lennart Jäkel och Jakob Norden som du pratar om. Ja, precis. Det är ju bröderna från Pissvakt då. Men vi har bytt lite på rollen nu. Att det är Lennart som får vara den hunsade underdoggen. Så att han blir den här lite mer kufiska gubben då. Och Jakob blir med den här överhuvudet där. Och ni hör, han är lite barsk och snudd på lite homofobisk. Sluta bögan. Typiskt bögbröderna. Hon där jävla bög. Någonting nytt på det sättet, men samma gubbar då. Härligt, vi får fortsätta följa dina projekt här framöver. När kan man se den här filmen då? När är den färdigklippt? Premiären blir väl någon av festivalerna nästa år i tanken så här. För jag är ute nu med min andra film, Radioamatören, då, på festivaltåg nu då. Så att, Tack så mycket för att du kom hit. Ja, det var väl, gick väl bra det där? Ja, det var vad det var. Precis. Du är bra på frågorna, Jon. Är det? Det är skarp. Ja, men tack. Ja.